Idag ska jag fan bränna fett som en jävla tok. You will beast. Tänk bara efter, så är det fan ett kilo här. Ett kilo där. Ett kilo där. Ett kilo här. Och ett halvt kilo där. Hörru. Så är det typ. Ett kilo på pannan, va? Face. Oh. Hur är det, Joa? Jag är trött. Ja. Men du är sprängt. Att du skulle gå och kräka sig. Hur länge är det då, Nolan? Ja, men visst. Trött. Okay. Trött. Ja. God morgon. Ja. Big Brother vill tacka Lag Gul för gårdagens show. Bra jobbat. Ikväll är det Daglila som står för underhållningen. Ni har därför fått papper och penna och kan använda dagens lediga tid till att skriva ihop era framförande. Glöm inte att veckans tävling tickar på hela tiden. Passa på att visa upp er allra roligaste sida. Det kommer löna sig. Big Brother. Det är jävligt jobbigt att vara här inne. Och efter en vecka så blev det som en stor känslobomb i min kropp som exploderar, som ni säkert har sett. Ärligt talat, ärligt talat. Släpp ner här i ansiktet och jag ska... Även därför jag har den här nu, sista dagen med Charlie. Lite jobbigt också för att man måste göra till resten. Det var lite jobbigt igår efter att jag fick reda på att jag blev autonominerad, för det skulle vara jävligt tråkigt att lämna allt efter 2 veckor bara. Men det är smällar man får ta när man slår först och tänker sen. Du börjar en liten apunge. Vänta. Du kör sit-ups. Det gör jag. Nej, det kanske är kräkt. Va? Fan vad tungt det måste vara att köra sit-ups så här. Vad som inte ligger under. Vet du vad? Mm. Hade du inte varit här nu, vet du vad jag hade gjort då? Japp. Mm. Jag ska bara veta. Ska du skämta? Nej, jag var lite rolig fantasi. Okej, berätta. Det är så jag kunde bara... Allt så bara... Om inte jag hade där? Nej, om inte kameran hade. Ah. Jag har inte sett någonting av programmet innan, men jag hörde någonting som hon hade sagt, Hanna V, och det var att alla här inne är helt jävla dumma i huvudet. Och det kan jag hålla med om. Till exempel Amandus hade jag jättesvårt för. Men han känns helt okej nu efter att vi snackade i söndags. Så jag gillar faktiskt han som fan. Det har känts riktigt bra mellan oss nu och det tycker jag är roligt som fan. Annars så, för tillfället så känner jag fortfarande att alla är assköna här inne ändå. Visst, de är knäppa på sitt sätt, men det är ju jag också. Me so horny! Den bilen har uppe, den är lika stor som stegen upp till månen. Sen den där bak, den går ända till Jupiter. Sen den här, den pekar bak. Du har en mitt den pekar i alla som går framför den mitt i ögat, för fan. Oh. Näsblöden i hela nät. Oh, jag vet inte, allting är bara fucked up. Alltså. Snorat ut hela näsblöden i nät. Halsunten, det känns som att han har svalt 2 stycken hela spagetti så rakt ner i någon mallar och så. Bara sticker ut så. Har du med halsund alltså?
Det känns som att man svalt två långa spagetti som sticker ner rakt ner i mandlarna och så står det. Fattar du? Det är ont i nacken samtidigt, så det känns som någon har lagt en jävla fet som du har varit som... Och så bara BB skiter vilket. Jag heter Marcel. Jag får massage direkt. Jag heter Tenny från Skåne. Jag är helt pissad så jag får sitta här och... skit hela tiden. Fattar du vitsen? Alltså, det är fucked up i kylskåpet. Oj, det är jättefint väder ute. Kanske därför han spelar den här låten kanske, men... Kanske. Apo. God morgon. God morgon. Yay! Yeah. Jag mannen så här nu. God morgon! God morgon! Välkommen till detta underbara väder. Ja. Inte ett moln. Så Annika, du kan få stolen där. Ta med den. Då kör vi. Vet inte om det funkar. Är det så med er? Ja, så har man den så här. Så. Är det folie man har? Nej, det är en typ av metall med folie. Men det funkar. Ja. Hur gör man? Hålla, hur gör man? Gör det som så här. Så att du ska få hela solgrejen i ansiktet. Och så sätta dem snett. Mer som vill ha bra tän. Och så sätta dem snett så här. Mobban, du ser lite sjuk ut för det, kul. Behöver lite. Salt och vatten. Köra på. Alltså jag kommer inte ihåg sen jag skrattade så jävla mycket som jag gjorde igår och tror. Alltså, blir han full eller? Jag fattar ingenting. Ja, han sa ju det. Han bara, hur mår du idag? Han bara, jag är lite slö liksom. Men han bara, jävla full jag blev igår liksom. Bara, men herregud. Är det möjligt? Jag fattar inte. Det blir en topp där uppe. Skalle här. Yeah! Han bara väntar på att blixten ska slå ner. Så, varsågod. Tudelu! Fan, är du bränd eller? Det var inte så att det var overdos på alkohol liksom. Man sa ju att han hade en platta, två plattor öl, en platta cider. Nej, han ljuger. Jo, men visst! Oh my god! Jo, vilken stjärna. Ja. Det var kanske lite så önsketänkning då, kanske. Ja. Så vill jag tacka för festen igår till min bröder och framförallt till Hanna Widerstedt som gjorde det till mig. Det var faktiskt jättesnällt. Gårdagskvällen och jag märker någonting att minnas. Lite säger bara. Vi ska vara utomhus men du behöver inte springa. Nej, det är bra. Du behöver bara gå. Ja, men jag är nöjd. Nu ska jag gå upp för trappan 50 gånger med sexsidsbollen.
Att gå upp är en gång. Att du går ner för trappan igen är inte en gång. Ska upp 50 gånger. Med 6-20-bollen. Ja, så ska 50? Gå 100 gånger liksom. Alltså blir det 100 gånger. Ja. Okej. Okay. Det var okej. Okay. Känns bra. Det känns bra. Jag undrar om vi ska göra för uppdrag idag. Ja. Det här är inte bra. Det här är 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 bra. Fy fan vad sjukt. Oh, vi ska sitta på en jävla tjur och alltså. Det här är så jävla svårt alltså. Idag tävlar ni i ett rida rodé-tjur. Det lag som tillsammans lyckas sitta kvar på tjuren under längst tid vinner dagens utmaning. Jävlar vad cool, jag har aldrig gjort det. Det är svårt att om det är jättesvårt. Är det svårt eller? Kolla klockan. Börjar om 5. Kom igen, 3, 2, 1. Kom igen, nu! Kom igen, Teddy! Kom igen, Teddy! Kom igen, Teddy! Håll i, Teddy! Så är det snällt. Vad står det? 43! 43! 43! Kom igen, här då! Vi klarar. Kämpa nu, för fan! Det är bra! Så jävla... Nej! 11! Tror som blir sån här problem här någon gång. Ta den här med snabbt som fan, släng av skiftet. Nu kallar ingen sitter kvar när de blåser. Kör en hand, håll upp den andra! Jag ska slå näsan. Ja, det blir ändå 40. Fått rå hår. Jag ska hålla oss kvar så länge som möjligt. Uppdraget börjar om 3, 2, 1. Ride them, cowgirl. Vad får fötterna där? Kom igen nu! Snyggt! 40 sekunder snart. Fan vad rolig du var igår, Joel. Kom igen, 6 till. Bra Camilla! Snyggt Camilla! Snyggt! Bra! Tre till! Bra! Snyggt Camilla! Camilla, håll in, håll in! Oj! 52! Får man inte hålla i hålen? 52! Skitbra! Bra! Snyggt Camilla! Tänk att du är pikta! Håll dig! Bra! Håll in lite! 50 nu! 50! 50! Håll i! Ja, vad bra jobbat. Uppdraget börjar om. Vad ser du här? Då kör vi istället för igen nu. 2. Ner! Kom igen! Men jag är bra! Skitbra! 41! Spänn nu! 45! Bra! Spänn benen nu. 50! Är det bra? Bra, 51! Skitbra, pappa! Bra. 50, vänta, 40, 60, 63, 4. Uppdraget börjar nu. Kom igen, Joel! 4, 2, 5, 4. Håll in nu, tänk på att det är redan där som du ska äta sen. Tänk på att det är din brud. Snyggt, Joel! Det är hemma ben! Joel! Åh, bra! Jag har tänkt byta grepp för att släppa. Göran!
Kan ni visa den här höften här? Bra! Kom igen! Kom igen, Ulla! Jag tror på Ulla. Jag tror bra. Visa att du kan rida nu! Sven! Nej, håll kvar det, håll kvar, håll inte. Ja, vad duktig du är. Håll i, kläm. Bra, Annika! Spänn lårmusklerna! Kom igen, Annika, kom igen! Fortsätt! Kom igen, Annika, håll i! Du ska spy blod sen, Kom igen, Annika! Håll i! Annika! Fortsätt! Kör! Det gjorde mer ont. Lars. Men Lars, kom igen! Vad läser du? Kom igen, Lars! Kom igen, Lars! Håll i! Jag tror som nygrat. Bra! Rätt ifrån! Vad är hela klart? Axel, glöm. Akta bollarna! Uppdraget börjar om 3. Spänn hela kroppen. Jävlar. Kolla, tappa kroningar. Tappa kroningar direkt alltså. Nej, Då har du bara 16 kvar. Jag kan inte göra 100 sån här. Vad snackar du om? Ja, men ska jag göra 5 varje gång jag kommer upp? Det klarar du väl? Jag klarar det. Det gör du just nu. Ner nu då. Och 1. 2. 3. 4. Sista. 5. Bra. En till. Don't push it. Onöt att gömma grejer. Snabbare! Ska upp. Jag kan inte snabbare, Marisa. Så, ner på en gång. En. Hur fan drar du i peppan ut så du går i här? 2. Det där är 3! Kan du inte räkna, eller? Där, 6 kvar sen efter det. Alltså, jag ber, jag håller på att sjunka ihop. Ja, men så är livet. Jag kommer inte orka ta mig. Upp, bra, 1. Kom igen nu, ner. Duktig du är. Hur känns det benen? Jag kan inte bära. Har du mjölksyra? Nej, du säger. Va? Du säger. Hade jag fan redan en råtta kvar. Har du mjölksyra nu? Alltså, jag har så ont. Jag kan inte stå på dem. Bra, hej, Big Brother. Vi är väldigt irriterade allihopa här. Vi har ju tonfisk här och det, men Tenny har gömt den där, vet du, konservöppna. Ni har ju alltid kollat och allt. Kan ni säga till mig vart den är gömd? För att det är många som är irriterade över den och de har fram den nu för vi är hungriga. Så tror att ni kan säga vart den finns. Så får jag hämta den.
Teabag. Ja. Vad är burköppnaren? Ja, Lars, vet du. Nej, men alltså, ja, men vi Lars, vet att det är du. Trycka på knappen. Rör dig, jag trycker. Aj, satan! Fan också. Hoppas ni är riktigt jävligt. Fattat! Hur känns det? Här är ditt brother. Du har tryckt på knappen. Vart det bra, era pancake? Var snäll, Anna. Var snäll. Helt slut. Ska jag ta såna här omega-3-kapslar? Ska jag ta en sån? Ja. Ja. Skadar inte. Du ska inte behöva ta dem. Man kan bli piggare av det. Du kan inte anse att man behöver, att det är nödvändigt med såna här kapslar. Jo, men jag tycker att det är intressant med sånt där. Man kan... Tycker du det är nödvändigt när det finns i maten? Ja, men om du inte äter du rätt så finns det i maten. Punkt slut. Om man äter rätt, ja. Mm, precis. Men här, alltså är det inte nödvändigt. Här finns det inte att äta rätt, liksom. Det finns inte allt. Alltså är det inte nödvändigt. Inte om man äter rätt och har... Precis. Men här inne är väl... Du sa att det var intressant, du sa att det var kul med sånt, att det var intressant. Va? Du sa att det var intressant. Ja, men jag köper såna här olika grejer och testar. Så du menar att du äter inte rätt på utsidan eller vadå? Jo, men här inne men är väl svårt. Men du sa det själv, så jag syns att om man äter nej, rätt så behöver du ta det. Nej, men vadå, då pinkar jag ut överskottet ändå. Spelar roll. Men varför intressant då för dig? Ja, men vill jag lägga mina pengar på hälsokost och vitaminer, mineraler och sånt. Och jag tror att det funkar så... Algeolja, solrosolja, ja. Antioxidant. Alger är jättenyttigt. Antioxidant är jättebra för antioxidantsmedel. Inre... Jag kan inte säga solros... Solros... Ni som röker förbrukar ju mycket antioxidanter. Alltså det har ju... Hudens åldrande och allting. Vadå för något? Alger. Antioxidanter, alltså det är jätte... Kanske du ska köpa en flaska sån då istället? Va? Du kanske ska köpa en flaska sån istället då? Antioxidanter, vet du. Det är det. Ja, men jag röker inte, men... Det är bra för att huden åldras mot det. Antioxidanter är bra. Ja, då sa du kanske du ska köpa det då, till din hud. Alltså du är så grymt otrevlig, Marcel. Alltså du är ingen... Alltså du är inte trevlig överhuvudtaget. Nej, det var väldigt tråkigt för dig. Tyvärr så kan jag inte påverka det. Nej, nej det förstår jag. Ja. Vissa människor kan inte ändra på sig. Men... Nej. Du, jag trivs med mig själv. Sen som inte du trivs med mig. Jag förstår inte, jag skulle aldrig trivas med mig själv. Om du inte gillar det och stör dig på det så mycket så att du inte nej, men jag skulle det, aldrig trivas. Då visste ju en dörr där. Så då kunde jag skulle aldrig trivas om jag betedde mig som du gör. Nej, men, jag skulle måste jävla dåligt psykiskt av att behandla allt. Jag som dig. Jag skulle aldrig umgås med dig på utsidan. Och därför är jag som jag är mot dig. Man kan vara trevlig mot folk. Men jag vill inte vara trevlig mot dig. För jag gillar inte dig. Nej, men varför ska man vara otrevlig mot någon? Men jag säger jag är det. Inte otrevlig. Jag är även så om det är en människa som jag inte... är så person. Som jag om du stör dig så mycket, kunde du gå ut? Försöker du sova? Husky. Helvete, den stank på oss. Hittar den. Hittar den, Joel? Hittar den? Han har gömt den i min väska där längst en. Jag kollar inte. Joel! Va? Kom hit. Håll i. Jag ska slå. Jag ska slå. Ta sån där. Jag skulle aldrig... Nej, jag förstår det. Men jag tills med den jag är. Ja, jag skulle aldrig ha ditt liv där inte hade några pengar. Två barn som inte kan resa med någonting med. Det skulle jag aldrig göra. Jag skulle aldrig sätta på den situationen. Jag har inte valt att hamna i den situationen själv. Men du valde väl att knäppa för fan. Ska jag hata dig för det eller? Nej, det ska jag absolut inte. Jag anser inte att det är rätt. Jag har valt att skaffa barn för att jag älskar barn. Ska du inte hata dig för det eller? Nej, det kan jag inte göra. Jag accepterar det, så låter nej, det vara. Nej, du blandar absolut inte in mina barn i det här. Nej, men jag säger vad som det är, eller hur? Jag säger hur jag skulle göra. Jo, och du har ingen aning om varför jag sitter som ensamstående mamma, Marcel. Ja, men det är fortfarande dina val. Ja. Ja, precis. Och det här är mitt val. Jag har valt att skaffa barn för att jag älskar ditt val, barn. Och då kan du acceptera mitt val, eller hur? Att du är en skitstövel och väljer att vara otrevlig mot folk. Alla, ja. Även om de inte har gjort dig någonting för att du inte gillar. Alltså, jag kan inte förstå hur du kan stå ut som människa och vara sån. Men jag säger det till dig, jag trivs extremt. Och vad du jo, men det är något stört. I min värld är det något stört i huvudet på någon som men i min värld så kanske du är lite halvkonstig, eller hur? Jo, men du borde skämmas alltså. Allvarligt, du borde skämmas. Nej, och det är ju det som är fel här. Jag tycker du borde skämmas. Vad ska jag skämmas för? Jag har absolut ingenting att skämmas för.
absolut ingenting. Det finns ingenting i mitt liv som jag skäms för. Okej. Okay. Och att jag då är i den sitsen, jag har inte pengar. Att hellre... Jag kan säga 10 saker till dig som du borde skämmas över. Då skulle jag sänka ett tag så du skulle börja gråta, och det tycker jag inte jag just nu. Du jobbar med barn. Men du är ett jävla dåligt... Du är ett så kast föredöme för de barnen. Du borde skämmas för hur du beter dig här inne mot människor. Och jag trivs med det. Hade jag haft dig som lärare, jag hade byggt skola alltså för mina barn. Jag hade aldrig tillåtit dem att ha en lärare som har varit så här i TV. Lilla du, vad du inte fattar. Lilla du, du var inte lilla, alltså jag är inte liten. Alltså just det, jag är 24 år, hur gammal är du? 29. Okej, vad känner du per år? Låt mig gissa. Jo, de som är duktigare och smartare har bättre lön. Det har absolut ingenting. Jag har valt mitt yrke, det är ett lågavlönat yrke. Jag är jävligt stolt över att jag jobbar med människor. Du jobbar också med människor, men du kanske borde sadla om. Alltså, om jag var dig, om jag valde att skaffa barn, då skulle jag försöka, nummer ett, se till att jag har ett fast jobb, ett bra jobb. Det har som jag haft hela bra. Tiden innan jag ens skaffar barn. Oh, okej, okay. Men jag du säger att jag har lågavlönat yrke. Ja, för att jag det är inte bra ekonomi. Okej, om jag innan jag ska få barn, då skulle jag se till att jag kunde försörja mina barn till 100% och jag precis som för jag precis kan du knipa käft så jag får. Nej, nu pratar jag. Ja, det är alltid. De skulle jag få allting. De skulle få resa, åka överallt, och de skulle få allting. De skulle göra bra. Inte på låg budgetekonomi. Jag kan inte rå för att jag inte har mer i lön. Du kunde visst det. Innan du ska få barn kunde du ha gjort rätt för dig. Jag har alltid gjort rätt för mig, Marcel. Det tror jag inte. Jag anser inte det. Tja, jag tänkte sitta här lite för att jag kräks över dåligt beteende på Marcel just nu. Jag tycker att han beter sig som en riktig idiot och jag förstår inte varför han måste attackera. Alltså jag förstår inte varför han måste attackera Hanna hela tiden. Jag förstår inte det. Det är verkligen någonting som jag inte fattar. Jag mår illa inombords för att det är så jobbigt. Och jag känner av människors energi så väldigt, väldigt lätt. Och just nu är den bara så här tung och äcklig att jag mår illa. Han jobbar med barn. Jag skulle skämmas om jag... Alltså jag men, så som han beter sig här inne. Så som jag hinner. Tror jag det när jag jobbar, eller? Det hoppas jag verkligen inte, Marcel, för din egen skull. Men prata då. Och du ber inte mig hålla käften heller, för det är så respektlöst. Okej, håll käften. När jag jobbar, då jobbar jag. Och alltså, jag behöver inte lyssna på dig, för du är en stor jävla skitstövel. Ursäkta mig, men du är det. Du är så totalt blåst. Gå in i bikten och gråt då. Du är en elak människa. Du är respektlös. Men gå in i bikten och gråt då. Jag tänker inte sitta här och lyssna på din skit. Men gå då. Men jag skäms över att du jobbar med barn. Inte lyssna. Ja, jag har förstått det. Det är grymt pinsamt liksom. Du borde tycka att det är pinsamt att göra och bete dig som du gör här inne i TV. Som sagt, jag står för den jag är och så är jag här inne och där ute. Och jag jobbar, då jobbar jag och då är jag på ett annat sätt mot barnen. Men då tycker jag det är jävligt knepigt att du är någon annan här inne. Du går in i ett hus och spelar någon elak jag säger att jag jävla är mig själv. Här inne och där ute är jag mig själv. När jag jobbar så är en annan person. Då tar jag bort dem och med har du exempel. Tänkt på att de barnen kanske sitter och kollar på det här eller deras föräldrar? Så har långt har inte på, du tänkt som näsan har räcker, liksom. Där tappar han rösten. Gå inte nu då. Nu är du bara feg. Men har du Marcel, tänkt det finns på... ingen idé att diskutera med en människa som dig. Jag har inte fått sagt en jävla grej. Låt mig prata klart så kan du gå iväg och gråta. Du kan sitta liksom och säga till mig du har ingenting att säga till dem. Har du tänkt på om jag ska vara kvar på skolan efter att jag går ut därifrån eller? Jag kanske ska göra någonting helt annat. Jag hoppas att de har avskedat dig. Vad du hoppas mycket? Kan du inte veta någonting istället? Vad du hoppas mycket och tror mycket? Kan du inte veta någonting istället? Jag vet inte vad du har gjort eller vad du jobbar. Vet jag vet att du jobbar med barn, men jag tycker att det är grymt pinsamt att du jobbar med barn och beter dig som du gör. Det är pinsamt att du är lågutbildad och inte kan speciellt mycket. Jag har gjort min 3-åriga gymnasieutbildning. Jag valde mitt vårdyrke för jag gillar att jobba med människor. 3 år, grattis. Vart är du idag? Jag klarar mig. Jag kämpar som fan och jag tycker att jag ska ha mer credit för det. Än visst. Någon som går runt och super alla måndag, som till, bor i Sverige, måndag till måndag. Liksom. Alla som bor i Sverige som är norrlunda funtare klarar sig för man får bidrag. Så finns det de som vill ha det bättre och kunna göra mer saker. Det vill jag med göra. Men det vill du inte. Jo, det vill jag med. Nej, det kan ju inte.
Ha? Du kan ju inte, säger du. Nej, nej, för jag valde att lämna en jävla vill relation någonting, där jag hade en skit. Oh, du vad jag sa alltså. Och jag måste bara säga att du är en jävla, oh. Alltså du är så jävla elaka, oh. Men jag är så jävla trött på honom! Fy fan, han är en skit. Man ställer upp, du håller på. Men jag sa att du kunde gå iväg. Nej, han har släppt. Oh! Ja, jag släppte, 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 släppte. Jag är så jävla trött på honom, så det... Oh. Jag har inte fått en jävla syl i vädret. Men en del ber mig håll käften. Dra åt helvete du liksom. Jag har inte fått sagt ett enda ord. Man behöver inte vara elak mot någon. Även om det är någon du inte känner. Eller någon du inte... Så behöver du aldrig vara elak för det. Men förstår du när de går på mig? Hur du sitter där, du kan inte... Jag vet det, jag mår skitkast för att jag inte kan ge mina barn. Det jag skulle önska. Det är det jag vet. Men jag går runt varje månad. Jag kan betala mina räkningar. Jag har aldrig haft en betalningspåminnelse i hela mitt liv. Och det är jag stolt över. Att han trackar ner. Alltså det är så grymt pinsamt. Han trackar ner på alla som jobbar inom vård. Alla ensamstående mammor som verkligen kämpar varje jävla månad. De har han... Bara låt det gå in. Bara låt gå in här ute. Bonnie, kom hit! Samling! Nu är du körd, så du vet det. Oski! You fuck boy! Fan också. Okej, jag läser. Jag gör det. Vobban, du tryckte på knappen. Hanna Widerstedt tycker att du har varit lite tråkig de senaste dagarna. Hanna Widerstedt bjuder in dig på fest i guldrummet med två valfria personer. Temat är Hanna Widerstedt och musiken består av Hannas favoritlåtar. Vad? Fest igen! Yes! Tack Hanna! Grattis Vovan! Nu fick du den fest! Jaha, vilka två det var? Vad tråkigt hon var, Grattis! Yes! Det är bara hur mycket jag älskar mig. Ja, Val. Hoppa, du ska veta mycket jag tycker om dig. Jag skulle lagt det. Du får bara äta skräpmat och inte träna på en hel vecka. Temat är Hanna Widerstedt. Vad menas med Hanna Widerstedt? Alltså, du kommer... Men hur... Med tema? Det är hennes grej. Hallå, hon var. Musiken består av hennes favoritlåt. Vad gillar hon för musik? Gucci, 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 Fendi, Fendi, Fendi. Vad händer om man tar på det? Ingenting, man får bara ta om. Fest! Han var! Du håller på att jävla få det. Tycker du att jag är snäll, eller? Du? Jag tycker att jag är snällare än dig. Ja, men du är inte snäll, Marcel, när du säger vissa saker. Speciellt inte när du klangar ner på att jag inte kan ge mina barn det. Jag skulle ge mina barn allt jag kunde. Okej, då säger jag så här. Jag fick inte försvara mig förut och jag vill bara säga det. Att, att jag ger mina barn kärlek och det är det jag kan ge dem. Det är jättebra. Kul. Fast Hanna, om du levererar hårda ord, då får du ju räkna med att få hårda ord tillbaka. Vem är som levererar hårda ord? Men jag säger det. Du gick på mig att jag är lågavlönad, inte har utbildning. Fattar du hur många här inne som bara har gått gymnasium? Men fick jag fatta ett punkt eller? Du kan bara ha utbildning från gymnasiet och komma hur långt du vill. Okej? Okay? Du kan få i princip vilka jobb du vill. Okej? Okay? Jag har inte bara jobbat med det jag har gjort, nej, det jag gör nu. Jag kan säga så här, jag har bara gymnasieutbildning. Men jag valde att inte plugga vidare för att jag behöver inte det. Därför jag kan få vilka jag kan få de jobb jag vill ha. Vad tycker man om det som händer huset? Jag har bara märkt att det är Hanna och Marcel. Nej, jag tycker Marcel är helt jävla onödig. Taskig som fan är mot honom, så det... Han behöver inte ens gå och starta. Jag tycker jag fattar inte varför svenska folket ens vill ha kvar, men... Du vet inte ett skit om mig. Absolut, men ändå sitter du och kläcker ur dig absolut idiotiska saker. Men då får du väl bevisa mig motsatsen i så fall. Ja, men jag behöver inte bevisa dig ett skit. Då får väl du säga motsatsen du som du säger nu, eller hur? Nej, men du kan tänka innan du öppnar munnen. Ja, men jag är så satt, han stod inte i huvudet. Migrän tre gånger. Ja, det är inte bra. Detta är den sämsta veckan i mitt liv. Alltså? Fyra bödel och hus, säkert en liten hjärnskak. Man sitter och skakar med en iskall i kroppen.
Hjälpte inte duscha bara igår. Det här är Big Brother. Uppdraget börjar om 5, 4, 3, 2, 1. Ja, är ni redo? Ja! Det är jag som är Wobban. Det är inget uttalsfel, det är faktiskt Wobban. Jag ska försöka vara ståuppkomiker i cirka en minut. Men varit pajas i större delen av mitt liv. Vi är här för att berätta mycket vad vi uppskattar. Verkligen uppskattar vad vi får här inne i huset. Något. Vi är för att vi kommer in med drömmar, förväntningar att få bra mat, lyxig miljö och helrör med sprit. Men vad har vi fått? En sunkig bubbelpool där vi får bubblorna själv. och en rådski med ett eget stort helrör. Man har hört om lyxen i Danmark och hur bra de har det där. Men det närmsta vi kommer till något dansk där är när T-Bay öppnas i mun. Men nu över till en snäll och en genomsnäll person som inte bangar för lite rajta tajtan i bikten, toa med mera. Och alltid vaknar med ett leende på läpparna. Marcel. Jag är mer känd för att få människor att gråta än att skratta. Och även idag finns det inga undantag för det. För er som kommer från Gnesta eller Filipstad och inte vet vad mediekåt betyder, så är det något som gör allt för att få vara med på tv. Alla här inne är mediekåta muppar. Men en tar priset. Roddan. Det är andra gången du är här. Först trodde jag att du var mullvad när du kom tillbaka. Men sen kom det fram att du bara var en C-kändis som är upp till toppen igen. Ja. Som din nya livscoach så ber jag dig söka till Robinson istället. Där går du lättare ner i vikt. Nästa program som jag kommer delta i är Efterlyst och kommer vara jagad för bankrån. Fördelar med att vara bankrån är att du slipper skatt på vinstpengarna. Och när du är väl inne på kåken så har du bättre förutsättningar som mat, permis, kontakt med omvärlden och du får nita snubben som pissar på dig i duschen utan konsekvenser. Här inne har du en storbror som säger åt dig vad du får säga och inte säga. Länge leve Jimmy. PS, var är min tatuering? Tack. Jag heter Camilla och jag har jobbat som stand-up-komiker nu i 3 dagar. Och jag kan säga att det är helt nytt för mig. Jag gillar ju att få folk att skratta. Men annars så är jag ju ett riktigt partyproffs och tänkte gå in på det här med fest just nu. Här inne så är alla som vargar när alkoholen serveras. Varje gång blir det en 40-fylla där alla blir packade på typ 3 bärs. Själv så har jag stått för en hel del action här inne, som ni alla vet. Det blir ju så när man jobbar med budget-tv att man får stå för allt eller det mesta av actionet själv. Det är många där ute som inte fattar att när man är inlåst i ett hus nu, snart i 8 veckor, så blir man extremt kåt, sugen och kommer göra en hel dumma grejer. Vi kommer ju alla in hit med en grej gemensamt, att vi inte skulle göra bort oss. Jag vet inte vad som är värst, knulla på tv, tjafsa på fyllan eller tappa kontrollen också på fyllan, Marcello och Jennifer. Jag tror inte vi har problem med alkohol, eller vad tycker du, Lars? Vi ska vara nöjda och tacksamma för den coola tiden vi har här inne. Länge leve Love Budget TV. Är det fislortar? Vi ska samlas i soffan. Ska tjejma sitt pris för fan. Ja, just vad. Grattolympiadens rådjurstjurstävling vanns av lag Lila. Yay! Stort grattis, er belöning står i slussen. Hoppas ni har kul. Vi ska straffa Gud med detsamma. Oh, pizza! Yeah! Pizza! Oh, yeah! Pizza! Pizza! Vad ska vi göra nu då? Får titta på den här? Shit! Vad gör vi nu då? Äter. Yes! Väck mig ett annat liv. Vad sa du? Jag sa väck mig ett annat liv, för fan. Pallat detta med oss något. Varför det? Jag mådde bra för. Ja, det är så. Så satt och så ont i kroppen så... Ryggen är helt fucking lös. Jag kan fan inte bocka mig för fan. Åh, bara röra hit en vetenskap. Anna, vill du ha pizza? Det jävlar. Vill du ha pizza? Kan jag förstå så? En bit om jag får. Kan jag få en liten bit? Jag kan ta en bit. Laddad. Va? Laddad. Nej, precis vad jag ska säga. Jag ska gå fram till micken och bara fuck off och sen gå.
Gå in i bikten och försvinna. Han är orolig för T-bag. T-bag för rolig för honom för? Han verkar inte må bra. Ont överallt och sånt där. Har hon någon huvudvärkstablett? Tjuhu. That has been since day one. Ja, var det så? Ja. Mm. Första veckan bara shit för som har hänt typ. Men nu är det så här. Okej, det har ont i ryggen. Ja, okej. Han pajar ju nacken också. Ja, just det. Var det på bandet eller? Nej, folk åker inte sjukhuset och grejer. Nej, det var Marcel och T-bag latchade. Och så bara, fucka nacken. Och sen kom han tillbaka och sa, och så sa de så här, du måste ta det jättelugnt i 4 veckor. 2 dagar senare var han ju på röjde och headbanger liksom. Så att jag tror att det är mycket, jag tror att det är mycket skådet. Jag och min grann har sett att dyga 4 bilar mitt fucking huvud. Fan, tom fet bilar bak. Jag fick en bil på tävlingen. Här har en stor bil i nacken. Och en här. Men den behövs ju nu. Ja, inför en nominering imorgon så känns det sjukt bra. För det kommer... En person kommer nomineras. Boom, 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 boom. Och sen får han... Rött kort. Dörren där. Och det kommer firas här i huset. Det hoppas jag på. Fan vad sjukt att vi båda är auto. Mm. Så. Jag känner staden så. Jag lägger mig på det. Jag lägger mig på det. Fan vad rolig du var igår, Joel. Kom igen, sex till. Bra, Camilla. Snyggt, Camilla, snyggt. Och det är bra. Tre till. Bra. Nej, Camilla. Camilla, håll in, håll in. Oj! 52. Får man inte hålla i hålen? 52. 52, skitbra. Bra, vad snyggt, Camilla. Bra. Tänk att det är bikten. Håll det. Bra. Håll in lite. 50 nu! Håll i, håll i! Håll i, håll i, håll i! Snyggt! Snyggt! Bra, Marcel! En minut! Håll i! Kom igen, fortsätt! Vad duktig han är! Tänk på tjejen! Bra, Marcel! 1-10, Marcel! 1-10! Oj, oj! 1-11! Bra, Marcel! Det var bra jobbat, fan! Ja, det var skitbra, Marcel! Ja, vad bra jobbat. Uppdraget börjar om. Och Jeanette, då kör istället för igen nu. Två. Ner! Kom igen, Jeanette! Men det är bra! Skitbra! 41! Spänn nu! 45! Bra! Spänn benen nu. 50! Är det bra? Bra, 51! Skitbra, Bobba! Bra, bra. 50, 60, 63, 4. Uppdraget börjar. Kom igen, Johan! 4, 2, 5, 4. Håll in nu, tänk på att det är redan där som du ska äta sen. Tänk på att det är din brud. Snyggt, Johan! Det är Hanna B! Johan! Åh, bra! Håll in! Håll in! Håll in! Håll in! Håll in! Håll in! Snyggt, Johan! Snyggt, Johan! 47! Pappa tänkte byta grepp. Vad ska jag göra? Men det är ni som rämmer höften här. Bra! Bra! Kom igen! Kom igen, Ulla! Jag tror på Ulla. Jag tror på bra. Visa att du kan rida nu! Spänn! Är det bra? Ja, Ulla! Oj. Nej, håll kvar. Ja, vad duktig du är. Håll i. Kläm. Bra, Annika. Spänn lårmusklerna. Fortsätt. Kom igen, Annika, håll i. Du ska spy blod sen. Kom igen, Annika. Håll i. Bra, Annika. Fortsätt. Fortsätt. Åh, det är
Tänk att det är massa. Kom igen nu. Kör! Det gjorde mer ont. Lars! Kom igen Lars, kom igen! Kom igen Lars! Kom igen Lars! God morgon. God morgon. Yay! Yeah, yeah, yeah! Så att du kan... Jag är mannen så här nu. God morgon! God morgon! God morgon! God morgon! Välkommen till ett underbara väder. Ja. Inte ett moln. Fan, Annika, du kan få stolen där. Ta med den. Kör vi. Vet inte om det funkar. Är det så med er? Ja, så har man den så här. Så. Är det folie man har? Nej, det är en typ av metall med folie. Men det funkar. Ja. Hur gör man? Hur gör man? Gör det som så här. Så att du ska få hela solgrejen i ansiktet. Och så sätta mig snett. Mer som vill ha bra tän. Och så sätta mig snett här. Bobban, du ser lite sjukligt för dek ut. Du är lite. Vad fuck är det här? Det är bra kallt. Det är kallt. Jag kommer bli helt ök. Knallig. Åh, oh, shit vad kallt hon. Han bara, vad fan. Ja, men också. Fan, kyssla den. Salt. Det är slut. Oj. Jag snurrar bara för att jag lägger mig. Varför är det inte med de andra? Jag pillar dem själv en dunis. Vad vill du göra, Marcello? Snurrar bara skallen jag lägger. Drick vatten. Salt. Ta salt. Salt och vatten. Salt, hörru. Salt och vatten. Vad köra på? Alltså jag kommer inte ihåg sen jag skrattade så jävla mycket som jag gjorde igår och tog. Jag kommer inte ihåg när jag skrattade så mycket. Vad full? Alltså blir han full eller? Jag fattar ingenting. Ja, han sa ju det. Jag bara, man, hur mår du idag? Han bara, men jag är lite slö liksom. Men jag bara, han bara, jävla full jag blev igår liksom. Bara, men herregud. Är det möjligt? Jag fattar inte. Det blir en topp där uppe. Skalle. Yeah! Han bara väntar på att blixten ska slå ner. Alltså. Så, varsågod. Tjurilu! Fan, är du bränd eller? Va? Det var inte så att det var overdos på alkohol liksom. Man sa ju att han hade en platta, två plattor öl, en platta cider. Nej, han ljuger. Jo, men visst. Oh my god. Jo. Vilken stjärna. Ja. Det var kanske lite så här önsketänkning då kanske. Ja. Så vill jag tacka för festen igår till min bröder och framförallt till Hanna. Vi slår först och tänker sen. Nu börjar jag en liten apunge. Eller så. Ska jag köra sit-ups? Det gör vi. Nej, vi tar det kräk. Va? Fan vad tungt det måste vara att köra sit-ups så här. Har du så mitt ligga under? Vet du vad? Mm. Hade du inte varit här nu, vad hade du gjort då? Nope. Vad hade du gjort? Jag ska bara veta. Skulle du skämta? Nej, jag var lite rolig fantasi. Okej, berätta. Det är inte så, det bara. Allt för bra. Om inte jag var där? Nej, om inte kameran hade. Ah. Jag har inte sett någonting av programmet innan. Men jag hörde någonting som hon hade sagt, Hanna V, och det var att alla här inne är helt jävla dumma i huvudet. Och det kan jag hålla med om. Till exempel Amandus hade jag jättesvårt för. Men han känns helt okej nu efter att vi snackade i söndags. Så jag gillar faktiskt han som fan. Det har känts riktigt bra mellan oss nu och det tycker jag är roligt som fan.
Annars så för tillfället så känner jag fortfarande att alla är assköna här inne ändå. Visst, de är knäppa på sitt sätt, men det är ju jag också. Me so horny. Den bilen har uppe, den är lika stor som stegen upp till månen. Sen den här bak, den går ända till Jupiter. Så den här, den pekar bland har mitt den pekar i alla som går framför mitt ögat, för fan. Näsblöden jag hade natt, jag vet inte, allting är bara fucked up alltså. Snorat ut eller näsblöden i natt. Halsunten, det känns som att han har svalt två stycken hela spagetti så rakt ner i de mallarna och så. Och sticker ut så här. Har du med halsund alltså? Det känns som att han svalt två långa spagetti som sticker ner, rakt ner i mallarna och så. Så står ut så. Fattar du? Jag har ont i nacken samtidigt så känns som att någon har lagt en jävla fet som du har varit sån. Och så bara BB skiter och vilket. Även jag heter Marcel. Jag får massage direkt. Jag heter Tenny från Skåne. Jag är helt gissad så jag får sitta här och skit hela tiden. Fattar du vitsen alltså? Det är fucked up i kylskåpet. Oj, det är jättefint väder ute. Kanske därför han spelar den här låten kanske, men... Kanske. Bidestedt som gjorde det till mig. Det var faktiskt jättesnällt. Gårdagskvällen och märker någonting att minnas. Lite säger bara. Vi ska vara utomhus, men du behöver inte springa. Nej, det är bra. Du behöver bara gå. Ja, men jag är nöjd. Nu ska jag gå upp för trappan 50 gånger med sexljusbollen. Att gå upp är en gång. Att du går ner för trappan igen är inte en gång. Jag ska upp 50 gånger med sexljusbollen. Ja, så ska jag gå 100 gånger liksom. Alltså blir det 100 gånger. Ja. Okej. Okay. Det är okej. Okay. Känns bra. Det känns bra. Men jag undrar vad vi ska göra för uppdrag idag. Ja. Det här är min brother. Vi ska samlas för uppdragsgården om honom. Tack, vad nice. Det var ju det vi snackade om. Jag sa ju det. Fy fan vad sjukt. Vi ska sitta på en jävla tjur alltså. Det är så jävla svårt alltså. Idag tävlar ni i ett rida rodé-tjur. Det lag som tillsammans lyckas sitta kvar på tjuren under längst tid vinner dagens utmaning. Jävla vad cool, jag har aldrig gjort det. Det är svårt så. Är det svårt eller? Utdraget börjar om 5. Kom igen! 3, 2, 1. Kom igen nu! Kom igen Teddy! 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 Vad står det? 43! Kom igen då herra! Vi klarar det! Kämpa nu för fan! Det är bra! Så jävla... Nej! 11! Kom som blösen, vi har problem här nu. Ta den med henne, snabbt som fan, släng av skiten. Nu kan ingen sitta kvar när han blåser. Kör en hand, håll upp den andra.
Uppdraget börjar om 3, 2, 1. Ride him, cowgirl. Jag får fötterna där. Kom igen nu! Ja, inte hemma. Idag ska jag fan bränna fett som en jävla tok. Tänk bara efter så är det fan ett kilo här. Ett kilo där. Ett kilo där. Ett kilo här. Och ett halvt kilo där. Ett kilo på pannan va? Fejse! Oh! Hur är det, Joa? Jag är trött. Ja. Men du är sprängt. Du ska gå och kräka sen. Hur länge är det då, Malle? Ja, men visst. Okej. Okay. Trött. Ja. God morgon. Ja. Big Brother vill tacka Lag Gul för gårdagens show. Bra jobbat. I kväll är det Daglila som står för underhållningen. Ni har därför fått papper och penna och kan använda dagens lediga tid till att skriva ihop era framförande. Glöm inte att veckans tävling täcker på hela tiden. Passa på att visa upp er allra roligaste sida. Det kommer löna sig. Big Brother. Det är jävligt jobbigt att vara här inne. Och efter en vecka så blev det som en stor känslobomb i min kropp. Som exploderar, som ni säkert har sett. Ärligt talat! Ärligt talat! Släpp mig! Här är ansiktet och jag ska... Även därför jag har den här nu, sista dagen med Charlie. Lite jobbigt också för att man måste göra till rösten. Det var lite jobbigt igår efter att jag fick reda på att jag blev autonominerad. För det skulle vara jävligt tråkigt att... lämna allt efter 2 veckor bara. Men det är smällar man får ta när man